Hallå, hallå! Det är dags att prata associationsrätt. Det ska jag göra i en film här med lite olika delar. Och, jag tänker att vi fokuserar på bolagsformer. Jag ska säga någonting väldigt, väldigt kort inledningsvis om andra associationer inom associationsrätten också. Men det kommer mest bli snack kring bolagsformer. Bara så att ni vet det. Bra, med det sagt så får vi ju börja med att definiera lite grann vad som avses då med associationsrätt. Och vi börjar med själva begreppet association. Och det betyder en sammanslutning av någonting, i det här fallet av medlemmar. Och vi kommer titta då på hur de olika bolagsformerna framför allt fungerar som sammanslutningar utav medlemmar. Så en association betyder alltså en sammanslutning. Där finns det då bolag och bolag är i sin natur slutna. Det vill säga, det finns vissa specifika bestämmelser för hur en ny medlem kan komma in i bolaget. Till skillnad från föreningar som är öppna. Det vill säga, jag har möjlighet att på eget bevåg gå med i en till exempel idrottsföreningen, en ideell förening. Men jag har inte möjlighet att på eget bevåg gå in i vilket bolag som helst. Och det kommer vi prata lite mer om då också, vad det är för kriterier som krävs då för att bli medlem i ett bolag. Och när vi pratar medlem i bolag så pratar vi oftast om ägare, att man är en ägare. Sen finns det någonting som heter stiftelse också. Och en stiftelse har egentligen inga medlemmar, men behandlas ofta inom associationsrätten i alla fall. Och det är då, om vi ska vara helt riktigt ärliga, inte en associationsform eftersom den inte har medlemmar. Jag kommer inte prata om stiftelse här, utan det får ni läsa er till på annat håll. Så. Jag kommer faktiskt inte prata så mycket om föreningar heller. Jag kan säga att det finns både ideella föreningar som alltså inte har något vinstintresse om sig så. Och sen så finns det då ekonomiska föreningar som har ett intresse av att bedriva ekonomisk verksamhet och ofta då med det angivna ändamålet att göra vinst. Det får ni också läsa er till på egen hand. Utan vi fokuserar på bolag i den här inspelningen än så länge. Sen kanske jag lägger till något annat lite längre fram. Och i så fall så, ja, då märker ni ju det. Följande krävs då för att det ska kunna klassas som en association. Det ska finnas ett avtal om en samverkan. Så att de här medlemmarna eller ägarna i ett bolag ska alltså på något sätt ha avtalat om att de ska samverka. Och de ska ha avtalat om att samverka mot ett angivet ändamål. Det vill säga inte bara sådär, hej, vi ska hitta på det här ihop för att vi tycker det är kul. Utan vi gör det här. Och ändamålet är ofta ett bolag att göra vinst till exempel. Vi tillverkar stolar och för det så hoppas vi göra vinst som vi kan dela ut till våra ägare. Då är det angivna ändamålet där. Ja, vi kommer titta på det lite också när vi pratar om de olika bolagsformerna. Reglering då, det betyder alltså vad finns bestämmelserna kring hur det här, eftersom det här är en juridikkurs så tittar vi framför allt på regleringar av olika saker. Man kan titta på associationsformer inom till exempel företagsekonomin också. Och det gör ju ni som läser företagsekonomi. Då kanske man tittar lite mindre på de juridiska aspekterna, lite mer på andra typer av aspekter. Men vi tittar mest på regleringen här. Och det är såklart olika typer av lagar. Och då kommer jag exemplifiera med vilka lagar det gäller i den här inspelningen. Och det kan också vara, eller det är också då någon form av avtal. Det kan vara en bolagsordning för ett bolag. Man kan också lägga till här, det har jag glömt att lägga till här, någon form av kompanjonavtal mellan bolagsmännen. Alltså att man sinsemellan kommer överens om fler saker, men sen någon form av sån här överenskommen reglering mellan medlemmarna ska det finnas också då i bolagsformen. Och det kan kallas då en bolagsordning till exempel i ett bolag. Kompanjonavtal kan vi också ha som exempel där. Föreningsstadgar ska det finnas i en förening, men
kommer som sagt inte prata om föreningar. Det finns också då lagreglerat såklart, även bolagen finns ju lagreglerat. Och sen har vi förordnande för stiftelser och det kommer vi då som sagt inte heller prata så mycket om. Okej, ska vi se om det var något mer på den. Nej, men begreppet association ska vi ha koll på. Vi ska ha koll på att det krävs avtal om samverkan och ett angivet ändamål. Det finns tre olika bolagstyper och sen ska jag prata om en företagsform som inte är en bolagstyp också faktiskt. Det är handelsbolag, det är bolag och så finns det en underkategori som heter kommanditbolag. Kommer jag säga lite grann om. Enkelt bolag, aktiebolag. Det är de tre huvudtyperna, alltså handelsbolag, enkelt bolag, aktiebolag och kommanditbolaget är alltså en underkategori då till handelsbolaget. Och de kommer att presenteras för sig här i egna delar då i den här inspelningsserien. Och jag kommer då presentera utifrån ett antal frågeställningar. Vi kommer också titta här på någonting som heter enskild firma. Och det är alltså en företagsform som man bedriver själv. Och därmed ingen sammanslutning för att den tillåter inga medlemmar utan man är ju ensam då i den enskilda firman. Vi tittar på den för att den har betydelse såklart. Det är alltid intressant att jämföra olika företagsformer. Och då plockar vi liksom in enskild firma för att jämföra det med de tre bolagstyperna. Även om det då egentligen inte heller är en association i dess rätta bemärkelse. Och vi ska titta på alla de här sakerna, alltså de här bolagstyperna och enskild firma utifrån ett antal frågeställningar. Och det är de här som jag presenterar nu. Var finns bolagets reglering, det vill säga vad är det för typ av avtal, vad är det för typ av lagar som styr? Hur bildas bolaget? Kommer vi också titta på. Och vi kommer titta på, är bolaget en juridisk person? Superviktig fråga. Kanske en av de viktigaste vi kommer att prata om, tycker jag. Vem kan bli medlem? Superintressant också såklart. Tänk på att det är slutet på något sätt för nya medlemmar. Då behöver man ju fundera på vem kan då faktiskt bli medlem och hur går det till? Vem har rätt att sköta bolagets förvaltning? Jag ska säga också att jag kommer definiera lite begrepp här alldeles strax. Bland annat juridisk person om ni sitter och funderar på vad det är. Vem har rätt att sköta bolagets förvaltning? Och det definierar jag redan nu det begreppet som alla de åtgärder som ryms inom verksamhetsföremålet, det vill säga bolagets syfte. Saker som behöver göras för att man ska nå det angivna ändamålet. Som är liksom tillhör basverksamheten för bolaget. Det kan man säga. Det är bolagets förvaltning. Så vem har rätt att sköta bolagets förvaltning? Då menar man vem har rätt att vidta åtgärder i bolaget, vanliga löpande åtgärder för att nå det angivna ändamålet. Och sen ska vi fundera på vem som får företräda bolaget gentemot tredje man. Det begreppet kommer jag också prata om alldeles strax här i en definitionsinspelning. Och vem ansvarar för bolagets förpliktelser? En förpliktelse kan vara till exempel en skuld. Alltså det är en förpliktelse gentemot någon annan att man ska betala det man har lånat. Hur fördelas bolagets resultat? Vinst slash förlust. Alltså om man går med vinst, hur fördelas den mellan ägarna? Om man går med förlust, hur fördelas den? Lite ska vi titta på beskattning, men jag är inte så duktig på beskattning ska jag vara ärlig och säga. Så att jag kommer på ett väldigt lekmannamässigt sätt presentera lite beskattningssnack där också. Hur avvecklas bolaget, det vill säga om man vill lägga ner verksamheten? Och lite grann exempel på som jag kan se för- och nackdelar med de olika bolagsformerna. Och sen får ni gärna fundera på egna för- och nackdelar. Superbra, vi kör igång den här inspelningsserien då, lektionsserien om associationsrätt. Välkomna!